Ja, som sportchef måste det vara ganska tillfredsställande att ha truppen klar redan i slutet på maj som det blev i år. Ja, jo, det är klart att det är skönt på många sätt liksom att så tidigt som möjligt veta vad man har att jobba med nästa säsong. Så att det tenderar väl också liksom till att bli så i handbollen att man är tidigare och tidigare på det. Så att det är ett konkurrensmedel. Kan du berätta lite grann om de nya spelarna som kommer? Ja, om man börjar med vår danske vän då, Dan Bech Hansen, så är det ju en 2 meters mittsexa, rörlig, väldigt bra på att fånga bollen, bra avslutare, också faktiskt varit med en hel del gånger i ligans lag, eller omgångens lag som det heter i Danmark under den här säsongen. Sen tillför han naturligtvis med sin räckvidd och omfång liksom en dimension till, tycker jag, i sättet att kunna spela försvarsspel. Sen har vi Stranden. Ja, det är också en 2 metare, fast han är ju från ett annat land. Han är från Norge, men jag har ju följt honom ganska mycket eftersom jag har sett honom med norska 96-97-landslaget. Det är ju en lite av Jack Turin, fast på vänster nio liksom, som kan skjuta och göra lite lätta mål. Också stå bra bakåt. Och också, precis som Dan, 2 meter i höjden. Också bra räckvidd, liksom, kan tillföra en dimension till försvarsspelet här också, så att se fram emot att få honom hit. Och så har vi en ny målvakt, en ung kille som är väldigt lovande. Ja, det är han. Sen vet vi ju alla att liksom vad ålder och erfarenhet har, alltså kan bidra med vad det gäller målvakter. Liksom, det såg vi väl inte minst i helgerna på Champions League också, med många ålderstigna målvakter, men som också fortfarande är väldigt bra. Så att det tar ju tid att bli en bra målvakt, men Fabian har utan tvekan alla möjligheter i världen att bli en riktigt, riktigt, riktigt bra målvakt, även på internationell nivå skulle jag vilja säga. Så att det blir spännande att få hit honom. Det är de här typerna som nu har kommit till oss som du har eftersökt som sportchef. Ja, så är det ju. Sen är det ju, som du vet, alltid, vi är liksom inte på den översta hyllan ekonomiskt eller organisatoriskt än liksom, så att, men jag tycker att vi har fått till 3 väldigt, väldigt bra värvningar till ett redan bra lag då, så att det är klart att vi är nöjda med att dessa 3 herrar kommer hit. Så är det. Och sen flyttar vi upp våra egna killar också, flera stycken. Ja, jo, det gör vi ju. Så att, vi har ju några killar på J-kontrakt här, 0-1 killar, men sen har vi även då 0-0-arna som ytterligare en säsong då, så att säga, så att, som finns med oss. Så att, det är klart de är unga och så vidare fortfarande, men utvecklingen går ju stadigt framåt tycker jag. Och sen är det ju så att få vara och verka i den här miljön som vi nu har skapat, det är klart att det är väldigt utvecklande för unga spelare, så är det. Kombinationen med egna killar och som är lite, som har kommit lite längre utifrån, den måste vara en mix som man vill ha som sportchef. Ja, den är väl aldrig fel. Naturligtvis, vi har ju fördelen med oss, det är ju att vi både har unga, egna och jag ska inte kalla dem för gamla, men lite äldre egna också, så att säga, som är lite ambassadörer och går i bräschen, tycker jag, var inte bara på plan utan även utanför i många sammanhang. Jag tänker på Christian och Rasmus då naturligtvis, så att väldigt viktiga, inte bara för laget utan även för föreningen skulle jag vilja säga. Vad gör en sportchef nu när truppen är klar då? Nej, men alltså vi håller ju på med lite annat arbete vid sidan av. Vi har ju ett utvecklingslag, juniorlag, vi håller på med rollfördelningar där. Vi har APOX-verksamhet som också vi ska, staberna kring dessa lag ska göras klara. Jag vill ju kanske ha lite, eller en tydligare arbetssätt. Både vad det gäller rollfördelningar i lag och också vad det gäller vad vi gör på träningar och sådana saker. Men det är klart att det tar alltid tid och är en process, så att säga. Sen vet du själv, det är liksom alltid lite lättare att arbeta när det går lite bra. Liksom. Då folk blir kanske lite benägnare för att förändrings- och utvecklingsarbete. För även om vi kan se tillbaka på en väldigt bra säsong så finns det mycket mer att utveckla. Ja, herregud. Det tycker jag det gör. Men det är ju samtidigt väldigt inspirerande. Vi har ju en väldigt fin miljö. Och jag har ju sett en hel del andra miljöer genom åren också. Liksom. Och det är kanske lätt att stirra sig blind där i Skövde på och det och det och det och det. Och det liksom ska vi göra och putsa på. Visst ska vi det, men det är också väldigt mycket som är väldigt bra. Inte minst det här att vi har väldigt många egna
alltså ungdomstränare som har spelat på hög nivå och liksom vet vad det innebär liksom i sättet att jobba och kommunicera med de yngre spelarna. Det är klart att det är ju, alltså jämför du i Skövde där med många andra klubbar, så är det ju väldigt, väldigt gynnsamt utgångsläge. Låter härligt. Ha nu en skön sommar så ser vi fram emot ny säsong. Tack ska du ha.